Höjda ligger i Fjällsjö kommun i nordvästra Ångermanland. Ursprungligen så har det funnits två gårdar. Men den ena är nedlagt och folket har flyttat. Så nu är vi ensamma. På Höjda har vi ingen landsväg och ingen elström. Bara en skogsstig och sjöväg. Och 4 kilometer till närmaste grannby som heter Norra Sjökälen där vi hämtar varor och post. Och 2 mil till närmaste samhälle, Rossön, och närmaste handelsbod. Vi kan ju inte fara och hämta post för varje dag, utan det blir ju mest i samband med att vi hämtar varor. För i Rossön så finns det en handlare som kör upp varor en gång i veckan och då får vi beställa per telefon. Ibland när sjön har varit ofarbar höst och vår så har det kunnat vara så mycket post som man har burit post i med sig. Och dagstidningarna har varit 3 veckor för gamla. Är det någon post? Jo, det är brevet från en fred och en tidning och ett kravbrev. Alltså kravbrev? Ja, brukar det är ju snarare en kravbrev. Vad roligt att en fred har skrivit. Ja, ja nej, de är roligare än kravbrev. Ja. Vi har 3 söner, men nu har de ju flyttat hemifrån, så vi är ensamma. De kommer ju hem på sommaren på besök, och det är roligt. Han skriver att han kommer snart hem nu, Fred. Det behövs. Det är snart färdigt att börja slå. Jag är 59 år och fyller 60 år den 19 juni nästa år. Och Ester hon är 52. Men det har helst varit dyrt allting nu. Ja, det blir värre och värre. Så när är det bra att man kan ha något själv ifrån jorda? Ja, här i skogstrakterna har det försämrats så mycket de senaste 15 åren. Och det är genom att det blir så lite skogsarbete.
För att maskinerna utför ju allt manuellt arbete. Här har jag alltid följt sommarhuggning och flottning. Men nu har skogsarbetet så högmekaniserat och bolagen har bara fastanställda så det behöver så lite folk. Och dagens skogsarbete här måste vara specialiserat också. Så den äldre arbetskraften nu som är van den gammalmodiga arbetsmetoden blir överflödig. Vi har ju egen skog, men då ligger den så vrångt till och så ska man köra dem en gammal häst. Först så kunde jag köra virken ut i sjön och transportera per flottled. Men nu är ju flottleden nedlagt så nu ska det lunnas till landsväg och kostas på biltrakter och det blir mycket dyrare. I de här trakterna har ju skogen stått orörd sedan länge. Men nu nästa år så kommer de hit med moderna maskiner och avverkar hela området. Virkespriserna de har gått ner år från år. Men allt som man ska köpa det blir dyrare och dyrare. Och det är klart att i en fabrik där det arbetar 1000 personer så kan de ju strejka och höja sina löner. Men råvaruproducenten som bor en här och en där, han kan ju inte göra detsamma. Och då blir det att man får ta det man får. Då man bor så här isolerat och inte har så slänt ut och förhandla när som helst. Så är det ju tur att det finns så mycket växter i naturen att ta vara på. Av maskros gör jag både te och vin. Då är det bara den gula blomman jag tar vara på. Sen så finns det ju så mycket bär i skogen. Det är mycket växter i buktorka och förvara över vintern. Och brännäsla gör jag brännäselsoppa. På den här gården så har vi mera haft det som självhushåll.
För vi har ju inte kunnat sälja mjölk på mejeriet för det stora avståndet. Så vi har ju inte fått direkt några kontanter ifrån jorden. Utan vi har ju fått räkna maten som inkomst. Och väl man har fisk ibland så går man inte sjön och tag då. Och så ger det ju mycket mat utav mjölken. Vi brukar slakta och det blir kallt på hösten så det har sig fröset över vintern. Och blir det över på våren så konserverar vi. Man må ju baka bröd själv. Jag brukar baka bra mycket på en gång så det räcker ett tag. Och det är bra skrift och den en baka bröd. Jag bakar ju mest på hösten och våren. Jag har bra bakugn i sommarstuga, så jag bakar tunnbröd där. På våren brukar jag passa på att baka det som jag behöver för sommaren innan jag skurar upp sommarstuga. På vintern kan det bli besvärligt vid vatten. Ibland måste det smälta snön. Och därför måste det spärra klädtvätten över hela vintern och ha stortvätten då på våren. Till midsommar brukar vi flytta ut i sommarstuga. Så länge än tvärs över gården har vi aldrig flyttat. Jag är född här på gården och det är min mamma också. Och jag trivs väldigt bra här. Jag har varit här på Höjda i 30 år. Jag kom hit en höstkväll i september. År 1941, på vedhuggning åt domänverket. Men det är smått om lierna, det är svårt att köpa lie, en riktig lie. Nu vore det gott att slå i skogen som vi har gjort förr i tiden. För jag har tänkt vad mycket han slog i skogen för. Strax efter midsommar då började starrslott. Och sen då var det skräpslott innan hank och stör. Och så, sen var det lägder
Och så sedan då slog de igen då. Röningar alltså. Så det var ju rent in på hösten. Då var slottarna långt, men nu går det nog. Nu går det fort sen det vart. De som har maskinellt. Men det går ju fortare med, om man slår bara lägger om en slottmaskin som vi gör. Men nu så behöver man ju inte slå i skogen heller. För att nu slår man ju grannens åker som är övergiven. Och det gör de ju på många ställen i glesbygderna. Där de upphör med jordbruk, alltså det blir ju det att de... Det är någon kvar att förstå han ju så. Utav det som är, det finns. Nu håller ju hölägderna på att bli ganska gamla. Där det skulle jag ha varit upprestare. Men det är inte så gott med en gammal häst som är 24 år. Han orkar inte så mycket. Och köpa traktor och redskap, det har vi inte råd. Ja, i år blir det bra med hö. Det är verkligen tjockt. Det är länge sedan det var så tjockt. Ändå har man inte kost på att göra någonting heller. Det blir nog bra mycket mer i år än i fjol. Så i år kan vi nog föda korna vi har. Och häst utan att vi behöver slå någonting utom gården. Och det är att någon mening har kost på att göra någonting heller. För det är ju det att... Någon efterträdare blir ingen, det blir ingen fortsättning på jordbruksdriften. Sönerna de har ju sitt. Det blir regn idag. De sänks oskenet på radio. Ja. Vad är det nu? Men vad ska man göra åt det? Det ska vara ro på sommaren, det ska vara mygg. Ja, men något straff ska för människan ha. Ja. Jag aldrig känner sätten så god som hon. Det är väl för att man arbetar och gör rätt för det. Ja. Men jag tog det mörnt häll. Det blir regn, tror jag. Och blir regn. Förr i tiden, då har man ju korna på skogen.
Men nu får man ju gå fritt in i åkern och det går ju lika bra. Men det är konstigt, det vill vara mycket hö för vintern är så lång. Ja, om man än tycks ha bra mycket hö, det har vi ju sett det på våran. Då får man ha börjat sank och leta till fosrå för att försöka behålla livhanken till dem. För det är konstigt det där. Det blir aldrig för mycket av någonting. Har man mjölk kan man göra mycket av den. Man kan kärna smör och så kan man göra ost och mese. Då man gör ost är man ostlöpig i mjölken. Så rör man om och när det har löpt ihop så tar man upp osten. Sen kokar man vasslan som är kvar för att göra mese av den. Han är strävsamt många gånger på att det inte stämmer. Utan väg och utan elektricitet. Och han ska gå och bära allt och konka på. Och inga moderna hjälpmedel på. Utan det arbetas ju efter 1800-talsmodell. Men jag vill inte flytta ändå härifrån. Visst, det är bra vid djura, men man är bunden vid dem.